Hallå, hallå, valsnö. Välkommen till ett online-snitt här på Terra Herra. Hoppas ni gillar förra avsnittet med mig och Felix. Felix, vad är du? Jo, men jag har den alltså planerat så att den kommer upp. Jag är på dig. Ja, där är du. The Redbeard. Eilor, the Kim. Kim. Ja, då är du där. Okej, kom här. Du ska till min källare. Det jag har... Här bor... Nej, no shit. Nu kom. Hebo, vov, stino, vov. De skyltarna behöver verkligen. Okej, okay, så här ser du nu. Här är min källare. Det behöver hitta lite lava. Bara. Lite random. Lite lava också. Lite random så. Så då har man fyra... Obsidian! Fyra stycken. Och så vad är böcker behöver man också? Ja, du kan... Utan vi har ju en sugar cane så. Ja, jag har tagit ganska mycket sugar cane så jag har 25 här. Lite sugar cane. Och så behöver du läder. Också, man gör ett streck bara. Det är bara ett streck. Alltså perfekt. Jag tänkte såhär. Vad sen ska vi göra? Hyllo! Från Ikea. Behöver ju böcker också. Ja, det behöver. Jag har lighter. Jag har lighter paints. Jag har lighter. Lighter paints. Jävlar, jag har en del lava där. Jag har inte spelat Minecraft på typ jättelänge. Banansås också, alltså. Bryr du inte om den brinnande fågeln så kommer du upp här. Okej. Okay. Banan, jag kommer dö. Kommer du dö? Ja. Kom igen, idå! Nej, okej, okay, jag tänker inte gå dit så du kan inte ta den här grejen. Har du har sovit i din... levelar. Du har sovit i din säng, va? Bra. Nej, banan! Jag ska visa en grej också. Ja, ni kan se. Ja, huset är färdigt. Jag glömde helt att säga det. Jag har 25 levlar nu. Jag är level 7. Lol. Okej, okay, så det här är mitt hus. Jag är ganska nöjd. Det är lite random. Jag bara går på... Lilla jävla banansås och skit. Så, du dricker för mycket banansås. Så här ser det ut. Har du satt på monster nu? Det är så jävla tråkigt. Okej, okay, jag fixar det sen. Jag lovar det. Okay, I promise. Så här ser det ut. Vad gör jag? Varför följer du efter mig? Jag vet inte. Du är typ döda med att ta med ja. XP. Ja, det gör jag verkligen. Okej, okay, kom upp mig bro. Slå mig då. Men det kan man inte, för vi är så friendly. Jag tog bort huvudet. Jag okej, okay, så här ser det ut. Jag har mina kistor här. Jag har ganska mycket iron, lite lappis. Jag har varit minat. Så här ser det ut här. Och ja. Så här ser det ut och så här. Och det kanske är några som skäller upp. Det är mina hundar. 1, 2, 3, 4, 5, 600 hundar. Jag trodde jag hade 7, men... En annan dubbel. Man kan inte gråta över spilld mjölk, eller hur? Nej. Du satte väl en på din säng? Vad sa du? Du satte väl en på din säng eller något? Gör det. Här är, ingen, är det någon där inne? Nej. Ja, han har dött. I alla fall, det var synd. Men vi kan ju börja vad de heter då. Så den grå här. Eller vi kan börja med den lila. Den heter Avia. För att... det är ju... Heter det ju, vet du det? Shay Cars, hans dotter, heter Avia, jag tycker det var fint namn. Sen har vi den gråa, heter Grandpa Jack. För det är ascoolt. Sen den röda heter B-Max. Yeah. Och den orangea, heter Dorito. Och den gula Dorito. Heter... Den gula heter Dorito. Vad säger Dorito? Men du säger Dorito. Nej, Dorito. Nej, du säger Dorito. Nej. Och du som lyssnar med. Och sen har vi den gula här, hon heter Olivia. Dorito. Oj, jävlar, nu matar jag dem. Nej! Okej, okay, så. Mina hundar, sen har min säng. Jag har 90 GQ Stretch Pack. Big shout out to 90 GQ Stretch Pack. Det är asgrymt. Det är faktiskt riktigt mysigt. Jag har mina fina... Här är ju Avalon tavla, gissar jag på. Jag hade lignellsås här, jag ska försöka få den igen. Det var riktigt fin, en stor lignellsås här. Riktigt fin. Okej. Så, och så hade jag så här petsam förra die eller vad det. Jag har, hur gör man böcker? Herregud. Jag vet inte om jag har böcker. Vänta, jag... sätta på
monster som man kan få levlar istället för att bara mina hela tiden. Nej, men vänta lite, nu ska jag söka upp på... vad heter det? Minecraft Explorer Pro faktiskt. Jag köpte den för ganska länge sedan. För jag är så pro. Okej, nu ska jag se här. Books. Jag är inte diamonds. Nej. Här. Där, bookshelf. Okej, och sen books. Ja, ah, så gör man dem. Okej, men då kommer jag råd med ganska många. Bra. Så, och sen. Och sen bookshelf. Nu glömde jag av helt. Titta på the pro app. Vet inte hur man gör bookshelf? Nej, men ta det lugnt. Jag spelar tabletter. Nej, det har inte jag heller, Simon. Nej. Synd. Jag hade inte trä. Jag hade inget trä på här. Och herregud. Vi har också en sugarcane farm. Felix hus är färdigt. Eller är det färdigt? Nej, det är inte färdigt. Hål! Oh my god! Ett stort jävla hål i mitten. Bara, what the fuck? Okej. Okay. Och så kan du kanske märkt det i förra videon. Eller om ni inte gjorde det, så har vi ansökningar till servern. Som ni kan se i description. Ganska coolt faktiskt. Och vi kommer väl börja ta in folk när vi har kommit lite längre. Det blir nice. Nu ska jag se. Vad är sugarkanen? Ingen mer. Okej. Okej. Vi skulle ha trä också. Då får vi dra hit. Nej, vi kan ta det trä som ligger precis i mitten. Som jag plantar. Bara för why not. Och sen har vi hela trädet där. Jag sa faktiskt inte förra videon varför det var heligt. Det måste vi förklara. Okej, så varför det är heligt? Jag förmer du sa det. Jag förmer jag inte sa det, för det var, vi spelar ju inte olika gånger. Så jag sa det inte den som faktiskt gillade. Så varför det här är heligt? Det är bara för att det här är liksom det enda spruce. Är det spruce? Ja. Ja, spruce-trädet runt här. Kan du inte ha varit heligt träd? Jo. Ja, men jag undrar, annars skulle du bara, nej, det är det var färdigt. Och jag bara, okej, okay, till lugnt. Du borde ta bort dina ugnar. Nej, jag använder inte dem. Jo, men det kan du väl göra i ditt hus istället. Jo, vänta. Då! Herregud, på ugnarna! Du kommer sätta sådana parkeringsbot på dina ugnar, bara här får du parkera. Men jag har inte parkerat dem. Jo. Vi säger att du har gjort det och då får du parkeringsbot. Nej, du säger att jag har gjort det. Ja, det har jag faktiskt. Oh, nej, jag trodde det var en häst som stod där. Oh. Nej, trodde du det? Jag trodde det. Och du har tydligen hittat hästar och du har tydligen hittat kort på koordinaterna. Men eftersom jag har hittat en sadel och en horse armor. Men jag har ingen sadel, du får faktiskt vänta lite på mig. Okej, men när vi bara ska få sadlar. Jag har till och med horse armor. Man kan inte, just, man kan inte göra sadlar. Jag försökte det en gång för typ jättelänge sedan. Jag bara, varför kan jag inte göra sadlar? Det finns inte på här. Wow. Man kan inte göra sadlar. Det är synd. Mm. Fast det är ändå bra för att då känner man sig lite så här glad om en liten häst. Man bara, jiha. Eller jag menar en sadlar och en häst. Och sen bara, jiha. Jag vill helst ha en åsna. Vad sa du? Jag vill ha en åsna. De ser jävla långsamma. Jo, men de har så mycket... Man kan typ packa med grejer, va? Ja, men det är typ... Jag har för mig att det är typ är... Som en crafting table och så mycket utrymme. Ja, okej. Okay. Det kanske inte... Ja, det är typ... Det är 9, va? 1, 2, 3, ja, det är 9. 9. Nej. Nej, jag får höra det. Så. Papper. Jag vet inte hur många books vi behöver, jag bara gör en massa books. Jag vill ha Tinkerer's Construct. Jag vill ha Tinkerer's Construct. Jag vill ha Tinkerer's Construct på den här servern. Vad är det? Det är ett mod. Det är ett mod. Det är ett mod
så det är bra att ha. Hur många behöver man? Så du? Hur många bookshelf behöver man? Jag vet inte. Jag vet inte exakt hur många det är. Nej! Jag tog ut det och då måste man göra sönder det så bara... Vad ska jag göra? Ja, jag har 5 nu. Jag tror jag behöver mer. Jag behöver mer böcker så det är bara att gå till sugarcane farm. Men jag har inte läder. Jo, det borde jag ha. Du läder. Du har inga kister. Jo. Vad har du dem då? Jag har det i underhuset. Ja. Men kan jag ta lite läder? Okej. Okay. För då gör vi ett gemensamt enchantningsram. Men jag har lite lappis också så du kan enchanta mycket. Har du lite lappis så vi kan... Åh jädra, du har nog mycket grejer här. Då har du också mycket lappis. Okej. Och så har jag ungefär en stack och en och en halv stack på mig har jag ungefär. Ja, jag tar lite. Ska jag bara... Okej, vad var det jag skulle söka efter nu? Lady, jag har lite lady. Lite box, jag så. Och så ska jag ha med pappa. Men det har vi har pappa. Tolka oss, det var det jag skrev. Så det regnar också. Jag hatar det. Det är så jävla jobbigt. Jag tänkte säga, man har typ i mitten så 1, 2, 3, 4, 8. Alltså, man... 8 behöver vi på marken typ. Alltså, jag kan se hur många man behöver. Okej, det kan du göra. Där. Om man sätter upp det i kamera. Kan jag bara få en bok? En bok? Inte en bokskylla? Nej, en bok. Jag ska gå och hacka med och hacka. Vi har inte mer sugar canes. Vi får vänta lite på sugar canesen att växa. För vilka tår de att göra papper. Vi kan ta en chart till mitt hus är så här magiskt. Du gör det på någon annan våning. Ja, längst upp. Det var det jag tänkte. Åh, oh, längst upp är det så här längst, magiskt. Längst upp ska jag ha typ sängen eller? Aha, ja, det är faktiskt nice. Det kommer bli magiskt. Till jävlar vad mycket lapp jag har. Jag vet, det är väldigt sjukt. That's all sick, Bert. Det jag ska bara sortera. Nej, jag behöver... Du hade, vad heter det, en morot? Nej, jag har 10. Och 6 potatisar. Jag skulle gärna vilja rida på en gris. Okej. Okay. Skulle jag kunna få en morot? Nej. Varför inte? För först ska vi ha en farm av det. Ja, en morotsfarm. Vad bra. Är det värt att göra en farm? Jag tänkte säga, ja, man gör typ ett hus bredvid. Typ ett litet planteringshus typ, med glas och så. Det skulle se ascoolt ut. Det har jag gjort på terraria. Eller gör det så här, i huset så det är sån här drug, så här hembränt. Det är så här potion. Sen är det min källa där, så här potion grejer. Jag gjorde en, det var på min kompis server så gjorde jag en affär där jag säljde potions. Den hette Hiops Drugstore. Ja just det. Jag var på den servern, eller inte så länge. Det tog kicka mig och banna mig hela tiden. Vad gjorde jag egentligen? Jag vet inte, jag trodde att jag gjorde något bra. Jag vet, jag bara, ja. Okay. Blant, Dorito, Yellow, Olivia, Red, Baymax, Grampa Jack? Nej, Grampa sa det faktiskt, inte Grampa. Grandpa, står det så? Jo, det gör det. Går igen på Jake. Men du, har du inte sett den han där ungen som bara... Som var på Elvarsson och som säger... Han säger någonting hela tiden. Han var typ... Han var med i intervju. Intervju. En intervju. Han hade... Intervju. Intervju. Jag har alltid sagt intervju. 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 I alla fall. Han blev intervjuad. Eftersom han hade åkt en sån här rollercoaster. Och då sa han... Då säger han typ, bara säger något hela tiden. Jag kommer inte ihåg vad det var. Är det Apparently Kid? Apparently, ja så var det ja. Apparently. Och hans pappa hette Grandpa Jack.
Eller hans, jag menar, grandpa heter grandpa. Hans pappa heter Grandpa Jack. Hans pappa heter Grandpa Jake. That's pretty weird with him. But that's... That's how we watch. Okej, en, två, tre. Så. Borde vi, men du, din diamond pick, vi borde hacka lite mer och så göra en nether portal. Jag vet, men först ska jag bara... Alltså jag älskar din trappa, den är så... Jag vet. Den är så ekonomisk. Jag vet, jag är så... Och det är så jätteskönt att gå på den nu när det regnar. Den är lite så här mysig om fötterna. Ja. Mm. Så. Oj, vad gör du? Vänta, jag har spade, kolla här. Oj, vad snabbt det går. Åh, vad snabbt det går. Åh, min spade har försvunnit. Spade. Gött, du köper. Spade. Åh, vad snabbt det går. Åh, vad snabbt det går. Woo! Spade. Åh, vad snabbt det går. Nej, du missade block där uppe, men du måste hämta det. Nej, banan också. Okej, måste hämta det. Det går snabbt här. Nej, din lilla jävel. Oj, okej, det är bäst att bara gräva rakt ner här. Jag glömde till block, det är ett block där uppe, herregud. Nej men din lilla... Udda, paka. Åh, herregud. Jag kunde slå dig så kunde jag slått upp det alltså. The parkour king alltså. Okej. Nu har vi fått en sugar i våran sugar farm. Sugar. Vad ska min farm någonstans till det? Jag tänkte göra den innan, men sen gjorde jag inte det. Bara Fuck the police. Alltså, borde man göra en typ? För jag tänker liksom, om någon annan kommer in som på servern. Det ska ju liksom vara att alla får plats, bara ska ha. Men här, eller ska det här vara vårt riktiga ställe? Eller är det här bara ett temporärt ställe? Det här blir vårt riktiga ställe. Det kan vara första staden om man säger så. För det är ju verkligen så vackert här alltså. Underbart. Wow. Det ser underbart ut. Alltså, där vi bor, det är ändå fint. Alltså, just i den här vallen. Typ. Ja, men där jag har mitt unghus, där är det ändå vackrare. Faktiskt, verkligen. Liksom. Det är inte alls ironi. Du får ta bort ditt unghus nu. Nej, inte nu. När mitt hus är klart. Mitt hus är inte klart. Nej, det tar en jävla lång tid. Fan. Så, jag skrev en lapp utanför som du måste läsa. What a bunch of dicks. Vad sa du? Så what a bunch of dicks. Okej. Så de har ändrat hur många fins nu. Jag hatar det. Har de? Ja. Är det inte bara två streck och sen ett pinne i mitten? Jag ska också göra fem. When you are talking about it. Men jag kommer säkert göra fel nu för nu, eller kommer jag? Oj. En till skylt. Ah. De ändrade ju rätt så länge sedan, men jag tycker fortfarande det är jobbigt. Nej, jag har glömt av hur det är. Så, Är det värt att ha fens runt här? Kanske inte. Vad borde jag ha min farm i barmi? Jag borde göra en till spad, eller bättre tools. Tools. Förresten, vad ska vara en chanting room? Just det, vi ska ha det i ditt magiska hus. Så, får vi bort den. Det här hjälper ingenting, jag vill bara få bort den här. Så. Den här kan jag ha kvar. En pick är också bra att ha.
Jag får typ nya tools hela tiden, så det känns ganska lame alltså. Lame bananas alltså. Vi behöver mat, vi har det med oss, okej. Nej, jag måste ha med mina hundar. Jag ska faktiskt på äventyr nu. Okej, mitt hus är nog klart när du kommer hem. Perfekt. Jag kommer sakna dig. Det är som vi aldrig kommer träffa varandra igen. Okej. Det här är bra. Mina hundar måste hänga med mig. Okej. Det var inte den blåa egentligen. Oj, va? Vänta, va? Va? Det är Grandpa Jack. Ja. Det blåa heter ingenting. Oj, ett disaster. 1, 2, 3, 4, 5. Oj, jag har inte nämnt. Den blå heter ingenting än. Åh, herregud, vad ska den heta? Oh shit. Det är Felix, den sämre versionen. Felix, fast den sämre. Ska den heta Felix, fast den sämre versionen? Ja. No. Vad är skylten jag gjorde? Simon 2.0. Tyvärr. Min häst vill att jag ska heta Charlie i alla fall. Så när den biter, jag bara, oh Charlie, you bit me. And that really hurt. Så ska man säga. Får skylten, är jag blind? Ja. Får skylten, ingen skylt här. Kan inte det regna bara försvinna? Ingen skylt här. Ingen skylt här. Jag hade en skylt här, helt sjukt. Helt skylt. Ja. Okej, okay. Jag kan... Jag vet inte vad den var, men jag har en skylt här i alla fall. Jag fick ta bort den. Okej. Den blåa. Ska jag ta... Blue. Borde han bara heta Blue? För kunde inte... Han, du vet det där spöket där. Man ska heta... Ian Padilla. Ian Padilla, ja precis. Ja. Det är exakt det den ska heta. Nej, den ska heta... Jag vill ha en grön och nämna den maten du. Ian Padildo. Padildo. Vi gör så här då. Vi gör ja, så här. Ja, det gör vi. Ja. Jag håller med. Vi säger att den är green. Och sen så kommer vi kalla den du. Som Mountain Dew, som är en av mina favoritdrycker. Men han. Vi ska hitta en kaktus och fixa det. Kom nu alla mina hundar. Och väldigt många hundar. Nu kommer vi på äventyr! Äventyr! Yeah! Adventure time! Okej, okay, kolla många hundar jag har. Oh my god. It's crazy. Ja, då stängde den. Det är bra. Mina hundar har lärt sig. Okej, nej. Jag kan inte göra det här taket av lapis. Jag får ta en lille bricks istället. Jag ska nog det här hållet. För det här är inte explorat än. Kan du inte ha keep inventory på... Så att ifall, alltså, för då, för det är så jävla jobbigt om man ramlar i lava. Uff, den är seg. Jo, men det kan jag nog fixa. Sen om det ska komma in folk så liksom, om någon dör, så att de inte plockar upp varandra saker, liksom. Det är också viktigt, alltså det är typ viktigt att ingen griefar och så. Det är inte bra om någon gör det. Det är inte bra om ni gör det. Don't do drugs, kids, and don't... Hur ska ansökningarna gå till, Simon? Nej, men okej. Okay. Så här går det till. Ni skriver det.